med informationen och allt vad man men alla en sak är vad som står hela dagen och ja. Sedan så helt plötsligt blir det ändring. Ja, just det. Det är väldigt mycket att läsa. Och... Men man stänger av det här till våren. Jag frågar inte mig, men juni så har han sin guider oss. Juni gäller just nu då. Ja, jag hörde juni. Men har planen vunnit laga kraft så alla överklagarna är slut? Men det är de nog faktiskt nu. Jag tror de har... Ja, för det ska ju vara på att ska ju beakta minsta lilla intresse. Ja, ekorrarnas ja. Vänner på Lidingö. Det var ju någon... Visst uppehåll eftersom måste ha innanföra i den. Han har öppnat alla dörren. Sen rygger man ut sig då. Ja, det är en förut med. Läxen, ja. Och då var dörren öppen. Ja, på det hållet var den ju öppen. Här var den inte öppen när vi åkte hit. Då var till... den öppen tycker jag. När det, när det är vi som kommer. Affär. Ja, jag vill också se på spåret. Men det beslut som tydligen fattades också i mellantiden att det skulle inte bli någon bussdepå i Stockby. Vad menar ni att man skulle flytta bussarna dit? Nej, det har man tydligen gett upp. Jag har sett det också. Det finns det mocka. Då ska de stå i Frihamnen. Frihamnen antagligen. Men det är ju lite vildsinta planer det här när man river Hornsberg och ska bygga ett gett. Jorden har lite rivit upp. Ja, jag tror man har givit upp. Vad roligt. Ja. Så ska man riva Söderhallen och bygga bostäder. Jag tycker det låter bekant. Det var liksom bostäder där innan man byggde Jag tar en bild över ditt öra. Tack. Jag kan flytta med tillfället. Men... Ja, nej, men jag är nöjd med vad du har gjort. Jaha. Här är det. Växeln ligger fel. Vi kör långt på Gäspå. Jag sa det. Det kanske var bra. Det blir nog ont om ström efter ett tag på det där spåret. Men det är ju också ja, det. Där jag bor. När man med stor tyckte hela det här systemet utanför Kostnadalen, alltså gamla, den Kostnadalen, pappersfilm och allt. Julbordet, vi nämnde efter en gång. Ja, det var ju i Huddingevägen. Ja, julbordet, ska vi komma in? Och så bara kastar man ner. Jag tänkte åka ner till Kåsaga brygga, spår 2. Det gör så här då, så går jag ner till på samlätet jag har. Jag förstår inte hur det riktigt var tänkt. Det gick väl aldrig något till själva postterminalen? Ja, det kommer ju till Spåfåga. Det är ju bara den Rönnsjöbanan och så blir det inget. Ja, jag tyckte det var spår. Jo, men alltså det gick spår först till mejeriet om det lever kvar. Och så runt hörnet. Men de upphörde väl redan 80-talet? Ja.
sista kommer jag inte att vara i. Det är 3 efter 9 eller vad var det? Ja, just det. Den hade ju sådana speciella antingen. Där stod en massa killar och sorterade på oss. Vi ska åka till Gåsaka brygga och ställa upp och äta. Vi inväntar tågmöte här i Haga. Jag undrar vad det hände med helmetrummet. Jag måste ha det här lite typ. Jag tror det heter SIK småbarnavdelning. Jag vet, det finns något som är det. Jag har varit med på det här typen av några skolor. Ja. Man ser dem på julmarknaden varje år. Tack, tack. Då står han där bakom ljuset. Det känns bra. Det är långt med åkommunikation. Ja. Nej. Det är de där sorteringsmaskinerna. Ja, jag vet inte. Thank you.
in och läsa listan. Alla vagnar på den andra sidan. Ja. Så nu springer de och är där. Ska se om jag får en bra fin vinkel härifrån ställa. Ja, jag flyttar med dig. Någon kan ju sitta här någon vill. Va? Någon får ju sitta här nu. Ja, jag kan sitta där om du vill stå. Ja, jag vill stå. Ja, okej. Okay. Jo, bra det med. Vad bra då. 13 vad man gjorde i ordning då. Det var det lika fint där det var nybyggt. Men klockan går efter tid. Kameran när man filmar i längden. Tack gud. De som går bombarna. Några gånger gjort så här 10 minuters filmer och det blev jävla från man står. Ibland har det funkt. Man ska stava på över nu. Så. Sekt. Thank you.
kunde inte komma på hur man skulle göra en kull. Jag försökte lite grann. Det var ju liksom rena personaltoalett är bara att fråga Odd eller mig, eller så kan man gå in på restaurangen också. Det brukar gå bra. Men spårvägstrafiken ner hit upphörde. Ja. Men det, från ihåg. Början gick det hit ner. Ja. Mm. Den gamla värdshuset fanns. Ja. Som sedan brann. Ja, just det. Vi går här nere, men där är det inte.